Tja, välkomna tillbaka till Dennis och mitt lilla äventyr i det här jävla slottet. Som, jag kommer inte ihåg vad fan vi gjorde sist. Har vi gått vilse? Var är vi? Vad gör vi? Vad ska vi? Remember this pillar. It gave you directions shortly after you woke up. No, va? It gave you directions. Now take these ladders and climb to the top. Break the wooden plank and proceed to the dust dorm. Okej, så att vi ska klättra upp för denna pelan. Alltså, om jag ska vara helt ärlig så kommer jag inte ihåg att vi hamnade här. Jo, vi sprang genom biblioteket som hade gått i sönder, tror jag, sist. Det är en röd dörr där uppe någonstans. Ja, silk touch. Jag vet inte om den hjälper mot något. Nej, det gör inte. Jag kommer på att om man håller inne shift så ramlar man inte i trapporna. Eller stegarna. Jag är så jävla smart och kommer få sådana saker hela tiden. jag glömde bort det att man kunde. Så. Ja. Och jävlar, vi ska inte hela vägen upp då? Eller det var inte fler stegar? Nej, det där var de ändå så. Va? Jag vet inte, vad hette stället vi skulle till? Oj, vad fan var det? Någonting med... här är skyltar. Dust dorm. Ja, det är väl Your current destination straight ahead. Ja, men... ja. Jag har jättemycket skit i min inventory. Vill du ha? Jag har inte så mycket skit alls, men behåller du det? Jag har två knappar till mig. Jag tappar det hela tiden. Tror du det är ditåt? Eller där står en skylt, vad står det? Vad fan? Även nu. Det står inte vad rummet hette då. Det var ju dust, tror jag. Det var en pil hit. Jag står här. All right, listen up. Everything you did so far was nearly a test. Om du läser detta så betyder det att vi har gått igen. Bla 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 bla. Fan vad de skriver mycket. Här står någonting om dust storm people say there's... Fan var det dig? Jag skrämde mig. Dust storm people say there's a case full of TNT. Not only kind of TNT, it's a real deal. If you find this particular case of explosive, bring some to the obsidian door across the room. Your left. To your left. I know the notes. Okej, så att den på andra, den med ormen eller den där spindeln heter det kanske, ja. Mm. Som är på andra sidan där. Vi ska spränga upp den med TNT. Varför lade du sån där? Karta? Tack. Jag vet inte vad jag ska med den till, men jag tar en karta, tack. Så, nu ska jag titta på kartan, varför det? Jag har en massa slimes. Nej! Fan, sluta! Jag håller på att dö. Nej! Åh, fan ser de ut egentligen? Jag tror man samlade på slimeballs. Så. Ja, men vi skulle... Oh. Oj, en stor! Helvete! Mina har glasögon, ett par av dem. Och vissa har såna samurai... Ja, sluta slänga slime nu. Vi skulle väl ha dem till någonting. Det var sista. Allting som vi hittar behövs till saker, stod det, så att slösa inte. Ja, nu ska vi in och leta efter TNT. Alltså jag hinner aldrig gå igenom de här jävla dörrarna för att jag... Så. Dorm Oasis. These serve no purpose, står det på dem här. Jag gjorde inte men det. Åh, oh, sängar, spara. Ja, vi måste ju... Kom här. Byt natt. Eller nej. Jag vet inte om det är natt. Vi får se. Det var natt ju. Ja. Tänkte man kan ju testa innan man ändrar till natt. Fan vad gött. En save. Så hade vi bara gått det lilla... Fan, ligger en säng i hålet för? Hade vi bara gått det lilla mer. Vad är det här för prickar? I sanden. Det droppar någonting ovanifrån. Det är någon jävla lava som rinner där eller något sånt. Och där är en säng långt där uppe också. Nu hör jag musik igen. Ja, jag satte på musik. Okej, nu måste jag gå och lyssna lite. Oh.
så vackert. Kista. Ja. Aha, här är olika. Okej, vad har du nu gjort? Här, kolla. Do not jump down, room not yet completed. The level of madness is pushed to... Okej. Men det är något, den är... Är det vatten? Ja, det är. För att vad jag har lärt mig så ska man inte lita på det här stället. Men jag klarar den. Här är... Jag undersöker detta rummet i alla fall så länge så... letar du där nere? Jag hittar en hemlighet. Gött. Mighty Tree of Explosions har jag här borta. Så blir jag blöt om fötterna också. Mighty Tree of Explosions. Kan man hoppa upp här? Ja, där är ingenting där. Jag hittar en kista här också. Bra. Och en grisspaner. Jag har trä som heter Mighty Tree of Explosion. Så att jag vet inte om det är någonting. Man får inte förstöra block. Om det är blåa. Block får du bränna upp då. Alltså jag hittade en kista full med kol. Alltså stäkar av kol. Jag tar med mig några. Ja. För man vet aldrig när man behöver saker här. De sa ju det att allting... Fan, stänger jag av den här jävla musiken. Så. Det var irriterande. Jo, de sa ju det att man vet ju aldrig när saker behövs här, så att... Hittar ett guldäpple. Gött. Äpple. Åh, jag måste snart äta någonting. Då tar vi bort den där. Hallå, bort. För den fick vi inte använda, så var det. Jag har bröd bara, kan jag äta det? Japp. Det måste vara en massa skelett. Det måste vara någonting med den här jävla... Okej, här är någonting konstigt här. Jag ska gräva en block bara för att se. Nej, det var nog en bugg bara. Man får ju inte gräva, men man vet ju inte om det är så att där är någonting. Jag hittar en grej här. Really sorry about the last room, but we didn't have time to finish it. Our last few workers died because of the darn rats running around, blast of things, and anyways. Alltså, det borde ju komma hit. Är det något här? Eller? Jag har hittat en trappa som går upp någonstans, eller en stege som går upp någonstans också. Jag kom tillbaks till hela... Hela shitet, tror jag. Se till om du behöver en telefon. Eller där vi började från när du började rekorda. Där kom jag. Oj. Jag kommer till dig. Jag hittar en stege här. Så att jag har också hittat någonting här. Oh, this door accessible through use of lever. Ja. Det fanns en lever där nere. Eller... Ja. Som jag behövde använda för att komma ut. Har du så du kan ta med den? Eller vänta, här kanske är någon här för att jag går igenom en liten... fan, hade jag behövt klättra ut någonstans? Det är så här jävla hoppskit igen. Hoppar du på träd för att komma dit? Nej, alltså vänta, jag klättrar ner här. Här är jag. Andra sidan. Ja, men här fanns det ju något trägrej. Ja, det står att trädet heter Tree of Explosions och något sånt här. Men kom upp här. Varför det? Jag ska bara kolla det trädet först. Ja. Men du såg var jag var i alla fall nu. Nej. Men vad fan? Nu går jag ner igen. Vad fan är det här för skit? Det är helt onödigt att gå den där vägen. Ja, det här är jag. Vi måste klättra upp. Ja, där var jag. Uppe på dem. Hopp. Nej, det var inte hopp. Fan, hoppa min gubbe inte för. Hopp. Jag tror du måste sprinthopp. Jaha, det är sånt jävla skit. Ah, man kan hoppa. Ja, vad fan.
Man kan hoppa ner från det trappsteget ändå komma upp. Ja, vad fan kasar jag ner något jävla sirapshonungs Klarare. Jävla lillos. Oj. Oh, men här finns en sån här kist man kan lägga alla grejer om man dör. Om jag dör så TP jag mig till dig. Ja, jag springer här fram och tillbaka på samma ställe så länge. Hupp! Hupp! Va? Alltså jag fyllde hela den här kistan med alla mina grejer. Hupp! Hupp! Varför hoppar du inte? Hoppa då! Hupp! Och så kasar jag ner. Alltså mina fingrar är inte gjorda för såna här jävla hoppeplattformsspel. Hopp! Alltså så fattar inte vad fan. Kom hit då. Jag tror att har du lagt någonting där nu? Ja. Hopp. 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 Ska vi skita och hoppa nu? Eller jag vill hoppa. På alla mina grejer här. Vi har inte plats till så jäkla mycket. Men låt det ligga där annars. Ja, men den här kistan fick inte plats med allt jag hade. Jaha. Ja, bara släng ner det. Satan. Jag tänker inte hoppa. Jag kan inte börja brinna om du springer på mig, va? Hoppas inte. TP är mig. Yep, TP... Jag ser det härifrån. What kid till Swedac. Den här shanken har inte laddats, jag ser dig. Ja, men slash måste vi skriva först. Det vet jag väl. Jag bara skojade för att se om du är vaken eller inte. Min nakna lilla bäver. Jag säger så här, vi skiter i det här. Åh, oh, jävlar. Woho! Vi skiter detta, säger han, och bara rusar över allting. Men då kommer du tillbaka, för den lådan börjar brinna där. Så här. Nej. Så här. Vad det hittade du för någonting förresten? En liv. Den behöver jag, kan visa här. För det har jag hittat. Ja, du såg den säkert när vi gick förbi. Nej, det gjorde jag inte. Okej. Okay. Vad fan var det som lät? Va? Nej, lät som min ytterdörr. Ja, skitsamma. Ja, skitsamma, det är bra. Ja. Jävla mycket kol plockar du åt dig. Jag sa ju att jag plockade lite. Lite? Det är några stäker. Jag tror jag har en guldgrej som är din också. Den. Så, där ligger dina saker. Så. Här! Det ska jag. Vad ska jag ha i min inventory? Nej, det vet jag inte. Nobody knows the trouble I see. Nobody knows my sorrow. Alltså jag vill in och ja, du är här nu. In och undersöka på så jävla många ställen. Och har ju hieroglyfer på de här väggarna. Okej, vad står här? Sand control, du har dragit. Ja, men vafan. Jävlar, nu börjar han trolla igen. Oh, I don't want to be here anymore. Oh, satan, vad tufft.